¿Qué? Allihopa. Ni som är inne, vilket inte är så många. Vi kör livestreamen på en måndag. Alltså jag tyckte det var skönt. Och idag kommer vi faktiskt spela en... vi kommer spela, vad heter det? Varför det kan jag inte uttala? Apex Legends ska vi spela idag. Ja, så det ska bli askul. Vi får hoppa att det är så han tittar då. Jag ska bara äta lite. Kommer alldeles strax. Alldeles strax kommer jag. Okej, tja. Skriv om det som kollar. Vi kommer köra till Apex. Apex är helt okej kul alltså. Okej, jag är trea. Vem är det som kollar? Nej, förlåt. I am ready. I hope you are too. I put the time in. I've earned my stripes. Hello. Nej, what the fisk, vad var det här? Hello. Introducing your champion. Hey, that's me. Let's land here. Bort, satt hon ut marken. Okej. Skriv vem det är som tittar. Eller jag kan inte gå så. Vi kutar. Lite shield. Ja, det var nog. Vad shit. Varför skjuter han för? Kasta bort den alltså. FNG's always good first. Ingen som har skrivit än. Alltså jag har inget vapen, det är det jag kan... Low HP. Come on. I have no weapon. You have peacekeepers. Alltså jag måste verkligen dra, så det här går inte. Här har vi ett vapen i alla fall.
Jag drar Viva då. I'm coming. Incoming frag. Eva. Eva. Ja. Fortfarande ingen sån. Ah, nice. Fick. Vad är fasen? Vad är full skinn? Ja, men kan du... Inte ens... Ja, nu får ni leva med att det blir så här. Nu får ni leva med det. Hej och välkommen till... Stöd. Ta hive. Hej och välkommen till... Så. Så här, snygg bakgrund, alltså. Så. Se om det är någon som kollar. Jag tror vi kommer köra Fortnite sen alltså. Så. Se om det är någon som kollar. Affa, så vi kör Fortnite alltså. Tror vi kommer köra Fortnite sen alltså. Så. Se om det är någon som kollar. Oj, nu vart det lite ek. Eko. Så. Vänta, jag ska bara över. Så. Dra in på Fortnite. Tja, vem är det som kollar? Ja, jag håller på att starta Fortnite alltså. Kommer ta ett tag tills ni, innan ni ser det. We're looking på den mobil. Nej. No, no, no. Så. Nu drar vi över skärmen så det blir lite roligt. Okej. Kan bli lite svart för er.
Skriv vilka det är som kollar. Skriv gärna vilka det är som kollar. Jag tänkte att vi kör lite, alltså att vi kör vanlig kreativ och inte solo som jag tänkte precis göra. Det är Floris Lava solo. Nej. Ta kreativ istället. Så. Skriv vilka det är som kollar. Det är bara att skriva vilken är som kollar alltså. Vi kör typ ja. Ska vi köra? Men Citrus Easy Zephron kan vi köra. Eller vi gör så här. Vi gör ett liten, vad heter det? Vi har en glitch, vi har glitch. Alltså det är oss skulle jag glitch. Oj, nu kom vi in i min death run här, det ska vi inte göra. Då är det så här. Man tar en sån här player spawn. Player spawn. Equippar den. Nu måste vi göra. Kan man inte bygga här? Ja, men vad fan. Oh my god. Infinity. Oh. Så. Och sen gör man så. Och så respawnar man. Och så ska man tydligen hamna. Nej. Så jävla fake. Så fake. Ah, ja, vi gör så här. Back to hub. Okej. Okay. Kör, Elliot. Vi tänkte göra lite typ så här. Vad heter det? Vi kör Sandbar Island 1. Vi ska köra en liten glitch sådär. Ja. Det ska antagligen funka, säger folk. Men jag vet inte om jag tror på det. Så vi drar in. Okej. Tar man ju och gör en player spawn, skippar den. Så, nähe. Så, och så tar vi sån. Men jag vill inte vara under, oh, ja. Och så respawnar vi. Och så ska man tydligen hamna i. Nej, okej, okay, det funkar inte. Hej Alvin. Jag tänkte göra en glitch men den funkar inte. Att det är att man ska ta den här player spawnen som jag inte kan ta så. Och så ska man tydligen kunna göra så. Och så ska man tydligen göra så. Och så ska man respawna. Och ska man tydligen komma i Islandet, alltså så här. Fast, ja, det gjorde vi. Oh my god, det funkar. Holy shit, det funkade. Ey.
Jag har... domaren. Oh my god! Jag kan... Domaren, det funkade! Oh my god! Ja, lite överreaktion där, men jag trodde faktiskt att det skulle funka. Jag trodde inte det. Så det var så här, det var typ en chock. Det var en chock. Men vart är flygplanen? Då klippar vi flygplan och sätter den där. Oj, sant. Och så ska vi ta onödigt många Rift Go bort ett om då. Är det jag som är blind eller? Nej, men på riktigt, vart är Riften? Kanske på device. Ja, där. Tar vi några sådana.